Nej, vet ni vad? Nu har det kommit nya kungar i toppsegmentet på NVMe-scenen och då måste vi ju prata om det. Ja, Kingston har ju nämligen släppt två stycken nya modeller som båda har seglat upp till det absoluta toppskiktet när det kommer till 1.2 med NVMe. För deras nya modeller som är Fury Renegade Gen 4 och KC 3000 som vi har med oss här idag har båda skrivhastigheter och läshastigheter på 7000 per sekund eller uppåt"- Vilket är de första modellerna som har det i konsumentklassen. Och det vill vi såklart då belysa. Vi kommer fokusera på KC 3000, den som vi då har med oss för Dels är det Kingstons fokusprodukt och den som det kommer finnas mest eller flest av. Men också att vi har varit väldigt nöjda med prestandan i den så vi kommer bygga ett gäng i en konceptatorer tillsammans med den SSDn. Så ja, det är den som då får bli fokus för dagens video. Och vi får ta och börja med att rabbla specifikationer för det är det som gör KC3000 mest intressant. För Till att börja med så ser vi 7000 megabyte per sekund i sekventiella läshastigheter på samtliga kapaciteter, vilket är imponerande i sig. Men framför allt att vi även ser i skrivhastigheter på både 2 och 4 TB-versionerna vilket är otroligt imponerande siffror. Därtill så har vi också riktigt stabila slumpmässiga läs och skrivhastigheter för en totalt sett otroligt bra allroundprestanda. Det här är ju uppenbara entusiastprodukter för dig som vill ha det mest högpresterande på marknaden. Och nyckeln till de här höga hastigheterna är att de kombinerat den oerhört kompetenta kontrollen Phison E18 med TSC som har SLC cache höga frekvenser och DDR4 cache Så att även ifall vi sett andra modeller som både har den kontrollen och liknande hårdvara så använder Kingston dem på lite annorlunda sätt och ett väldigt smart sätt för att få mer prestanda ur samma hårdvara eller liknande hårdvara som andra använder. Detta också medför också väldigt bra livslängd där vi ser att KC-3000 erbjuder väldigt hög TBV för klassen när det kommer till konsumentinriktad och högpresterande NVMe med PCI 4.0. För här så pratar vi nämligen inte bara TBV utan också PBW För det är nämligen så att 4TB-versionen och 2TB-versionen båda räknar på pentabytes written där vi har upp till 3.2 på 4TB-versionen vilket är väldigt höga siffror. Så för dig som letar efter någonting som är väldigt driftsäkert eller som är gjort för att hålla länge och om du exempelvis jobbar i högupplösta videoprojekt eller sånt där du har enorma filer som du behöver flytta ofta då är det här definitivt en, en typ av disk som du bör kika på för din konsumentinriktade dator. För det är nämligen så att den är just konsumentinriktad och har inte stöd för kryptering med AES 256 bit så att du är medveten om det, för det är någonting som kan efterfrågas i mer professionella miljöer. Men de här är som sagt entusiastinriktade för konsumenter. Så till exempel en prosumer eller en hobbyverksamhet. Men om vi tar och lämnar prestandasiffrorna bakom oss och fokuserar på själva produkten istället så ser vi att det är en nedtonad design och ett avskalat yttre. Det var en tunn och liten värmespridare ovanpå som är gjord i en blandning mellan grafen och aluminium som ska hjälpa till att hålla den i schack med vardagliga sysslor. Plus att den också är bättre än ett klistermärke om man sätter den i en laptop eller annat där inte en större värmespridare får plats. Men om du har plats så rekommenderar jag alltid att sätta på en kylfläns när det kommer till högpresterande NVMe. Särskilt de här med PCI 4.0 är oerhört högpresterande men kan också bli lite varmare av den anledningen. Så för att få bättre bibehållen prestanda, sätt gärna på en kylfläns alternativt ifall ditt moderkort har en inbyggd värmespridare så vill du definitivt se till att använda den för då kan du få ut mer prestanda, särskilt när du gör större flyttar. Men i ärlighetens namn så är det inte så mycket mer att prata om. Det är fortfarande relativt enkla produkter. Det är ju framförallt i specifikationerna som man kan läsa in mer. Och där har den då oerhört trevliga specifikationer. För KC 3000 når då 7000 megabyte per sekund i både läs och skrivhastighet. Precis som sitt Fury-syskon gör. Och ifall du letar efter oerhört högpresterande NVMe till exempelvis till en ja, entusiastdator eller till en redigeringsburk eller liknande så kan du definitivt ta och spana in dem. Och Det gör du här nedan, där vi har upp till 4 TB att välja på just nu. Så är det är bara ner och gotta dig bland det. Annars får du gärna gilla videon, prenumerera på kanalen och hålla utkik efter Innet konceptdatorer som då kanske kommer att utrustas med en sån här. Vi får, vi får se. Det, det blir bra. Ja, tack för att du tittade i alla fall, så ses vi i nästa video. Ha det alldeles förträffligt till dess.